15 ton, bestem ekvationen för tangenten till kurvan, ska titta, y är lika med x upphöjt till 2, och därmed 2e upphöjt till x i punkten x är lika med 0. Så om vi bestämmer y nu då, så y när x är 0, så har vi 0, och därmed 2e upphöjt till 0, så får vi 2. Så vi har en koordinat som det är viktigt för oss, 0 och 2. Varför det? Därför att koordinaten måste vara, tangentsekvation är y lika med kx, och därmed en. X, en k, får vi genom att derivera i prim nu då, så har vi 2, x upphöjt till 2, så tar jag med 1, och därmed 2e upphöjt till x. Det vill säga, har vi 2x, och därmed 2e upphöjt till x. Vad är y prim? Som är lika med k. K-värde, eller lutningen. Då har vi 2 multiplicerat med 0, när x är 0, och därmed 2e upphöjt till 0. Så har vi fortfarande 2. Så vår k är 2. Lutningen, eller riktningskoefficient, är positiv 2. Nu kan vi använda den här punkten, så har vi 2 är lika med 2 multiplicerat med 0, och därmed m. Den här är 0, så har vi 2 är lika med m. Så har vi y är lika med k är 2, x och m är 2. Så den här är det, vad heter den, tangensekvation när x är lika med 0, eller där kanske.